Jag har kortbyxor på mig. Det är 3 månader kvar till julafton. Det är 24 september. Och jag kan gå i kortbrallor och t-shirt. Och då undrar man ju varför. Jag har ju flyttat till en väldigt märklig del av Sverige. För här finns inga lupiner. De är utrotade, utvisade och sådär. Det är en invasiv art. Och alltså, de fanns inte här från början utan de har importerats och sen spridit sig och tagit död av våra inhemska örter och grejer och sådär. Det gjorde jag en sketch om en gång och blev anklagad för hets mot folkgrupp. Lupiner är ingen folkgrupp. Det är konstigt. En annan sak som jag har märkt, det är att de här fläktarna som är uppsatta överallt där vi bodde förut, var det massa sådana vindsnurrar. Det finns inga här. Det är inte konstigt att det är varmt. Det finns ju inga fläktar som liksom kyler ner luften omkring. Det är därför jag kan gå i t-shirt och kortbrallor. Fast det är 24 september. 3 månader kvar till jul. Jag firar ju inte jul för jag är ju kristen. Och är man kristen så firar man inga hedniska saker och sådär. Ja. Jag bara kom på det. Nu har jag varit intelligent nog för idag. Nu får det vara slut. Tänk inte vara intelligent en sekund mer idag. Inte resten av veckan heller. Jag har ingen lust. Eller hur, Urban?